Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Plants vs Zombies Battle for Neighborville. Det har äntligen blivit vinter här i Zombieville tänkte jag säga, men det är ju Neighborville. Men jag spelar som zombies så man kanske skulle kunna säga att det är Zombieville. Men, nu ska jag sluta pladdra. Det vi ska göra idag är att ta oss till Town Center och fortsätta med de nya uppdragen som finns där. Så då hoppar vi till Town Center direkt. Jag vet att jag sa Neighborville's Town Center att det var helt täckt med en zombie-infektion. Men det är säkert, okej? Okay? Du ser inte speciellt säkert om jag får säga det så. Okej, jag ska inte vara rädd, bla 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 bla. Dr. Real Doctor. Va? Dr. Real Doctor. Un-zombie-infektion. Okej, det är ju en icke-zombie-infektion. För att de som är infekterade är inte zombies. Så att det är självklart. Vi måste hjälpa honom. Bussbalansen. Låt oss hoppa in i bussbalansen. Så tar vi oss. Wow. Den där var cool. Vad är det han har? Är det grillspett? Han har i huvudet. Jag vet inte. Ja, ja. Det var så skräp. Jättekonstigt. Ja, ja. Vi ska i alla fall ta oss till vadå? Jo, till Town Center med bussbalansen. Bussbalans. Ja, det ska vi göra. Och sen ska vi ta och göra uppdrag. Och kul. Det är det viktigaste. Jag får se vad jag ska hitta på här. Här är faktiskt var och sprung en gång. Borde vara planta. Eller? Nej, vad är det? Jag vet inte. Här har jag ju faktiskt varit en gång. En gång i tiden för länge sedan, då var jag här. Nu ska jag prata med Dr. Real Doctor. Släpp ut mig. Okej. Okay. Nej, jag tänker inte släppa ut dig. Morötter är fantastiskt. Dr. Real Doctor, okej. Okay. Sjuksköterska doktor. Alltså, kolla hur han ser ut. Det växer saker i ditt ansikte. Och på huvudet, eller är det lim, eller slime, eller slem? Ja, jag vet inte vad det är, men vad den är så är det inte trevligt. Nej, inte alls. Du är fräsch! Jag menar ny. Vill hjälpa mig med några riktiga vetenskapsgrejer? Det är superseriöst. Super. Kolla vad han har på glasögonen! Begin quest. Vänta, va? Någonting infekterar zombiesna gör att de är väljusterade medlemmar av samhället. What? Skämtar du med mig? Vi vill inte. Ingen vill äta hjärnor. Det måste stoppas. Ja, det måste det göras. Oh my god, vad konstigt. Det här låter som ett fantastiskt uppdrag. Jag känner mig jättetaggad. Barababamba, marakashika. Jag gillar att prata i och för sig. Jag gillar inte hur han ser ut. Jag tror att det är snor. Det är snor han har i ansiktet. Det är det här. Det är ganska äckligt. Okej, vad är bättre än hjärnor? Okej, ja. Ja, hjärnor är det bästa. Ingen dusch för zombies. Jag är riktig doktor och jag kommer att hjälpa dig nu med att du ska få hjälpa mig. För jag är lat. Zombies blir till icke-zombies. Och det är hemskt. Det är förskräckligt. Dr. Zombos kallar det för en infektion. Jag kallar det för det ordet också. För jag är vetenskapsman. Jag tror att det här snoret han har i ansiktet då förmodligen är... Det handlar till och med snor under... Ursäkta, är det där en strumpa? Har du en strumpa eller är det en fot? Jag vet inte vad. Det är ganska icke trevligt. Mycket otrevligt. Jag behöver att du hittar källan till infektionen. Det kan jag göra. Min assistent, sjuksköterske doktor. Sjuksköterske doktor. Är det hans assistent och fru eller? Okej. Okay. Jag ska hitta källan till den här icke-zombie-infektionen. Hitta källan. Ska du följa med mig eller? Jag ska följa efter dig. Kolla vad det springer. Okej, okay, jag följer efter. Det är lugnt.
La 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 la. Oj, här behänder grejer. Det, du är min kompis. Jag glömde helt bort. Vad händer här? Wow. Ja, jag glömde faktiskt bort att det är zombiesarna som, eller plantorna som jag ska ta och skjuta på, ingenting annat. Åh, herregud vad den där tålde. Jag höll på att skjuta på zombiesarna, för jag är så van att skjuta på zombiesar. Som sagt, jag vet inte om jag ens har sagt det, men jag är ju scientist. Ja, du helar mig, tack för det. Jag kan också hela, kan jag slänga ut en sån här. En heal, dubbel heal. Dubbel heal, vad säger du om det, va? Men det här är ju en supportkaraktär som har... Ska du måste hela alla? Jag tror det. Vad ska jag... Ah, lys... Ska jag lyssna på... Morötterna. Va? Okej, den där morötterna... Va? Jag börjar ana oråd. Kista. Lugn. Måste hitta kista. Som sagt, det jag försökte säga... 15 000. Det jag försökte säga det var att jag är scientist. Och scientist är en supportkaraktär. Och med supportkaraktär betyder att man har inte jättemycket attacker. Utan man har mest... Man har mest supportgrejer. Och support som scientist, det betyder att man är en healer. Och så därför har jag inte kanske jättemycket bra attackförmågor. Men skam den som ger sig. Jag kan heala upp mig själv också. Den här ser jättekonstig. Wow! Ah, det var en sån där jag gick i förmodligen. Nedran svampar. Och du bara skrattar. Doktor sjuksköterske doktor skrattar åt mig. Vet du inte vart du ska ta vägen? Jag tror inte det. Du har nog ingen aning. Nu kommer det någonting här. Där har vi en rackare. Smaka på den. Wow! Du kom där. Jag ska ta och panga det rakt i facet. Det ska bli en riktig sallad av dig. Det kan jag faktiskt göra. Blomsallad. Toalettpapper! Va? Vad menar han? Toalettpapper. Jaha, det här toalettpappret. Ska jag äta det? Jag har ätit toalettpapper. Du är fortfarande inte infekterad. Jaha. Okej, jag förstår. Så jag är alltså försökskaninen. Det är jag som ska prova alla saker för att se om det är så att jag blir infekterad. Jag förstår. Alltså de här svamparna ser riktigt otrevliga ut. Det är förmodligen de här vi ska göra någonting med. Du kan säkert lukta på den här totalt normala svampen. Det kan jag göra, men jag mår inte bra då. Nu har jag luktat på svampen. Och nu händer det. Åh, kolla! Lillnöten! Hörru du, lillnöt, vad tog du vägen? Herregud, vad snabb han är. Där, smaka på den. Och den. Det blir sallad av allihopa. Blomsallad. Blomkålsallad kanske. Solrossallad. Vänta, min assistent. Har hon, assistent blev aktiverad. Infekterad. Aktiverad. Aktiverad. Aktiverad och infekterad. Det är aktiverad. Ska kolla på dig nu. Doktor, nurse, doktor. Hon är infekterad! Det är svampen! Ja, men det hade man väl kunnat tro. Kolla hur svampen ser ut. Det är inte orimligt. Ska jag följa efter dig också? Varför då? Du stinker! Kolla att du stinker lila! Hur luktar det? Hur luktar lila egentligen? Det vet jag inte. Och kolla! Hemska svampar! Sprängsvampar! Nej, det var inte sprängsvampar. Det var andra. Kolla, de är helt galna! Det är galna svampar! Jesus Christ! Jesus. Det där var riktigt coola svampar. Tänk om man kunde få vara en sån och spela en helt galen pannesvamp. Det var det coolt. Okej, ska jag följa efter det nu igen då? Följ doktor, nurse, doktor. Okej, det gör jag. Hörru du. Smak på den. Åh, den där. Hörru du, det är som en kålrot. Eller fast värre. Smäck! Smäck! Man gör ganska mycket skada med ett sånt här skott. Ja, men de där. Nej, vet du vad, lilla solrosen? Dina kompisar, kolla, de är helt galna. De har munnar också! Jättemärkliga. Jag tycker de var jättekola. Jättemärkliga, men jättekola. Nej, du ska inte infektera min kompis. Det där är orimligt. Jag säger nej.
Jag tar bort den där. Så, bort, bort, bort. Ta bort den här. Bort, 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 bort. Wow. Oh my god. Jag kan slänga ut en heal. Jag kan hela mig själv. Det är typ kanske en av de bästa fördelarna med att vara den här karaktären. Att man kan släppa ut en heal. För det hela sig själv. Aj, aj, aj. Här kommer lilla svampish. Vart tog han vägen? Jag vet att det är någonstans. Jag hör dig. Håller på att svassa runt. Där, din lilla rackare. Hör du, vi kan... Batalja du och jag. Jag kommer vinna. Okej, okay, nu är det galen. Nähä. Vart tar du vägen någonstans? Vart ska du? Du håller på att glitcha ur. Jag vet inte vad som är med dig. Eller du håller på att bli avzombifierad. Det är... Okej. Okay. Jag har lyckats. Level 3. Så den där svampen är källan till att bli avzombifierad. Ja. Men du är inte infekterad. Vad konstigt. Okej, okay, den här, okej, okay, ja. Det är super stink. Super dålig lukt. Superdåligt. Ja. Det måste stoppa den som planterar allt det här. Ja, jag förstår. Jag kan fortfarande inte släppa att han har så mycket snor och slem runt munnen. Och jag vill veta, är det här en strumpa? Är det här en strumpa? Jag vet inte. Blightcap. Hon är läskig och inte trevlig. Ah. Blightcap. Men okej, okay. Är det en super... Ah, det måste vara en super nightcap. Nice. Okej, okay. Vad spännande. Så är det nästa boss? Eller är det sista bossen? Vad coolt. Okej, vi hoppar över det här. Jag vill ha ett nytt uppdrag. Låt oss göra en stinkbomb. Jag höll redan på att göra en för ett prank. Vetenskapspranks. Okej, vi ska hitta bombdelar alltså. Okej, det här är ganska nice. En ancient fartifact. En väldigt gammal fjärtosak. Kan vi säga att det är. Och sen en ballong och sen ska vi ha en detonator. Vad trevligt. Det här var jättespännande. Hitta massa saker. Det här var nice. En stinkbomb. Jag känner mig riktigt, riktigt taggad på att hitta en stinkbomb. Jag känner mig ganska taggad också på att veta, är det här en strumpa? Eller är det din fot? Jag vet att jag har frågat det flera gånger. Jag får inget svar. Jag tror att det är hans fot. Äckligt. Ja. Ja, okej. Skynda dig. Okej, jag ska byta tacos med Otto. Tydligen, tacos är inte för vetenskapen. Och det är en sak är väldigt tydlig, det är att du har ingen aning vad vi pratar om. Tacos är fantastiskt. Här är en kista. Vem är det som... Du är konstig. Oh my god. Ja. Kista, jag ska ta en kista. Och tacos, som sagt, tacos är fantastiskt. Som jag brukar säga, taco. Taco burrito. Nu ska vi se, var någonstans ska vi ta vägen den här gången? Vi ska ta och gå till Norm. Eller till Brick. Eller till Power, Cora. Stinkbomb. Men jag ska samla alla grejer dit. Kan det vara så att jag ska, vi kan prova. Power Core är närmast. Vi tar oss dit helt enkelt. Helt enkelt. Nu kör vi. Det gör vi. För fulla muggar. Här håller den på att fightas. Det gör ingenting. Jag kan hälsa på. Vem är det som... Ah, det är du som behöver lite hjälp. Jag hjälper dig. Nej, det gör det inte alls det. Du klarar det själv. Ah, här är någon som behöver åka på en propp. Propp! Oj. Jag håller på att skjuta mina kompisar. Jag vet inte riktigt om de är mina kompisar. Vi tillhör som samma teamgrupp. Smack på den. Och den. Här, hit igen ska jag. Kan det vara så att du är en av dem som ska ge mig uppdrag att hitta någonting? Okej. Okay. Känner du dig groovy? För jag känner mig ju inte groovy. Okej. Okay.
Åh! Oh. Hon skulle dansa sig bort till den antika fartefakten. Eller fjärtefakten. Säger man fjärtefakt? Det heter artefakt. Så fjärtefakt. Ja, vi får heta det. Den antika fjärtefakten. Men jag har tappat mitt bit. Det är helt förskräckligt. Jag kan inte förklara det, men jag kan... Jag måste använda ord istället för att dansa. Mina fantastiska moves. Åh, stackars mig. Metal Scream. Kolla vad cool den här var. Den här omslaget. Ja, jag ska hitta... Alltså att jag får börja hitta fjärtefakten. Den antika fjärtefakt eller fjärtofakt? Fjärtefakt kanske. Jag vet inte. Vad tycker ni? Skriv ner i kommentarsfältet. Fjärtofakt eller fjärtefakt? Jag vet inte. Det är båda två att klinga bra. Börja uppdraget. Vad ska jag göra? En parad. Jag ska distrahera plantorna och stjäla fjärten. Okej, okay, men jag heter Power Cora. Jag tror till och med att jag kan ha sagt Cobra. Jag vet inte. Okej, okay. Nu jag vet vad jag ska göra. Eller jag tror att jag vet vad jag ska göra. Jag har inte tid att prata med dig. Du vill ändå inte prata, du vill bara dansa. Du måste ta den antika fjärtefakten. Det här är ju galet eller ogalet. Jag vet inte vad du tycker är galet eller inte. Jag gillar att hon har autotune så fort hon pratar. Okej. Okay. Somba Balusus. Okej. Okay. Okay. Du vill ha kul, du vill dansa, du vill inte prata. Jag förstår dig. Men du pratar väldigt mycket för att du inte vill prata. Så låt oss ta den här fjärtefakten. Let's hit it! Det gör vi. Ah, det här ska vara. Nice. Jag hoppar upp här. Nähä, ska jag... Okej, okay, power up. Så. Nu ska vi se på andra bullar. Det kommer snubbar här. Den här paraden, det är min parad. Det var inte plantarnas parad. Som sagt, i vanlig ordning så struntar jag ju fullständigt i att läsa vad jag ska göra. Så gör jag bara. Pengar. Men jag vill ha tacos. Jag tror mer att jag vill ha tacos. Här var det småttingar. Vi ska köra köttsallad. Men det är inte kött. Det är ju blomsallad. Blomsallad ska vi göra. Fantastisk blomsallad. Med kryddor på. Kolla här kommer den lite. Nej men det är en zombie. Det är min vän. Jag glömmer hela tiden bort att det är faktiskt min vän. Behöver du mer power. Wow. Kolla. Snacka om nötter. Bort med dig. Vad cool den här var. Den var jättestor. Såna där skulle jag vilja mäta. Tänk om jag kunde ha en sån. Jag tror inte de har ben där de kan röra på sig. De är mer bara som satta på plats. Vad håller vi på med här? Du håller på med någonting. Okej, vi fortsätter. Jag ska leda paraden. Är det våra plantor och zombies kommer? Det här partiet kommer att bli en fest. Ja. Ja, det kan det bli. Det är en ganska liten fest. Smäck, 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 smäck. Wow, vad tog han vägen där? Herregud vad snabb du är. Ladda om. Kom igen. Hur lät den egentligen? Jag vet inte. Här är ni. Jag ser att, nej men de där plantorna vill inte komma hit. Det är några andra plantor som vill komma. Jag måste hålla mig borta från den här svampen. Den är orimlig. Fullständigt orimlig. Smäck, smäck. Nej men kom igen, inte ladda om nu. Jag har ju faktiskt några fler såna här förmågor som jag inte har använt än. Det är den här, bam. Att jag kan facea iväg. Det är trevligt. Jag får liv av er också. Herregud. Det är full fräs. Plocka upp posters. What? Aha! Vem är det som skjuter på mig? Det är du som skjuter på mig. Eller? Nej. Okej. Okay. Jag tar oss och... Där. Där ska jag sätta upp en poster. Var mer någonstans då? Här bak. Kanske här bak. Smäck. Wow. Riktigt otrevligt möte. Om jag får säga det själv. Jag har inte tid att ta den där. Jag ska sätta upp en poster här. Wow. Kolla här. Men det är småttingar. Här höll jag på verkligen stryka med. Vad hemskt. Hade jag varit som jag alltid brukar vara. Alltså väldigt ouppmärksam. Vem är det som skjuter på mig? Där.
värv är du, din rackare? Jag tänkte säga, hade jag i normala fall varit lika ouppmärksam som jag alltid brukar vara, då hade jag inte, då hade jag missat den där. Då hade jag åkt dit. Åkt dit ordentligt. Bam! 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 Ska jag sätta upp... Var någonstans vill du att jag ska sätta upp planschen? Är det här eller? Nej. Hur ska jag ta mig upp dit då? Det vet jag inte än. Men det verkar som att jag ska ta mig upp i alla fall. Jag provar. Jag får prova. Jag får helt enkelt prova. Okej. Aha. Här någonstans ska det vara. Eller? Där uppe. Hur hade du tänkt att jag ska ta mig dit upp? Jag når inte dit. Det är fullständigt orimligt. Hur ska jag ta mig upp dit? Kan man ta sig upp på den här kanske? Fast det här känns inte... Det här känns inte rätt. Hur hade du tänkt att jag ska ta mig dit upp? Wow, okej, det är... Aha, här kanske. Okej, aj, aj. Wow, Jesus. Jag sa ju nyss att jag var ju uppmärksam. Fast det är jag ju inte. Jag tar den raka motsatsen. Ibland vet jag inte vad jag säger. Wow! Jesus, jag måste ha liv. Lite liv. Hörru, nej, här är livblutten. Och så fick jag så himla lite. Okej, nu är jag redo. Jag ska inte gå på... Aj, karamba! Vart tog du vägen? Okej, nu tar vi och pangar på den. Så pangar på den, och så pangar på den. Sådär, nu är jag säker. Jag är säker för en liten stund. Jag kan panga på den också. Vart är min fiende? Det vet jag inte. Jag hoppar upp här. Jesus, Jesus. Som sagt, det här med uppmärksamhet, alltså det är inte min starka punkt. Eller bästa färdighet. All right, jag ska ha en plansch till, den här borta. Sen hoppas jag att det är klar. Bam! Var tog den här kaktusen vägen? Det var kaktusen som skickade iväg löken. Riktig nedranslök. Gud vad de har satt ut massor här småttingar där. Minigolf och allting. Ska jag hoppa? Aj, aj! Så, jag ställer mig här. Den där ska jag ta bort. Den där skjuter väldigt aj, aj på mig. Och de andra skjuter väldigt mycket aj, aj på mig. Jag tror jag kastar ut en sån här liten bluttis här. Så jag får lite liv. Så, tar vi den där. Jag måste bli av med de här. De är hemska. De är hemska. Du är ännu mer hemska än vad de andra är. De där småttingarna. Men det vet ni om. Jag tar mig inte upp där. Nej, då får jag ta... Det kanske gör det. Jag vet inte. Vem är det som vill någonting? Du! Du har ju en pumpa på huvudet. En gammal pumpa. Pumpornas tid är ute. Sommarnas tid är inne. Så. Då ska jag... Wow. Vad många såna här det var. Små bomber. Små bomber och granater. Nu måste vi ladda om här. 1, 2, 3, 4. Där ska planschen vara. Det var inte på taket. Herregud. Så, nu har jag fixat det. Vad trevligt. Nu kan jag känna mig nöjd. Eller jag är inte riktigt nöjd. Men jag kan känna mig... Nej, jag kan inte ta... Vilken väg ska jag ta? Den här vägen. Passa svampen här. Hemsk svamp. Vansinnigt. Nej, men kolla! Var vi här i chomper? Okej. Okay. Wow, wow, wow. Nej, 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 nej. Chomper, chomper, chomper. Låt mig vara. Whoops, whoops. Boop. Ajabaja. Hemsk chomper. Fy chomper. Du är inte en kompis. Ingen chomperkompis. Ajaj, håll borta. Lägg av. Okej, okay, åk dit. Ja, men det är lugnt. Jag fixar det. Försöker du spotta på mig? Det är orimligt. Bam! Smak på den. Åh, den! Sådär. Du släppte tacos. Det är trevligt. Nej, men kolla! Du har väl den där... Heter det Stink Eye? Ja, det heter Stink Eye. Oh my god. Kom igen. Pang. Pang. Jag hittar inte av den. Stå still. Stå still om du vet vad som är bäst för dig. Så, smäck. Kom igen. Bam! Bam! Var någonstans har vi då den vedervärdiga vedervärdingen?
Var har vi... Jag vet inte. Jag kan ju försöka hålla mig bland de här gubbarna. Så jag får lite liv. Jag håller mig bland mina kompisar. Det är en ganska trevlig parad. Kolla vilken manik. Drivs av magnetism. Det är ganska trevligt. Ja. Hon ser ju väldigt glad i alla fall. Cora. Hur mycket har vi kvar av paraden då? Jag tycker vi är ganska färdiga snart. Museet är lite nära. Okej, vi ska ta den här paraden till Funky Town. Ja. Okej, vi ska ta av fyra lite fyrverkerier. Det låter bra. Jag ska ta och göra en avledningsmanöver. Vart aktiverar den då? Är det här? Vad kommer hända här? Wow, kolla. Det här var ett fyrverkeri som heter duga. Nej, det var inte alls det. Det var jättekort. Aj. Jag tänkte säga vilket fantastiskt fyrverkeri. Det här är ju bättre än nyårsafton. Men det håller jag faktiskt inte med om. Jag tycker inte alls att det var bra fyrverkeri. Det var kort. Det var för kort och det var för kort och för lite. Hörde du? Nej, jag tar dig först. Nej, det gör jag inte alls det. Jag tar dig då. Ta och skjuter bort din pumpahjälm. Nej, men titta! Här har vi han! Här har vi... Citron! Kom igen nu, Citron. Jag tar och skjuter bort din sköld. Sådär. Smaka på den, du. Nu fick du för gammal ost. Så. Åh, museet! Du är här! Nej, där är väl inte museet. Du blev det överkörd. Helt överkörd. Okej, jag har lyckats. Jag har lyckats leda... Wow, vad är det där? Nej, vad cool. Den där var cool. Den där var riktigt, riktigt cool. Är det bossen? Det är bossen. Vad häftigt. Pumpkin squash! Vad himla coolt. Det här tycker jag är häftigt. Pumpkin squash. Hörde du, pumpa. Oh, wow. Han skjuter säkert väldigt hårt. Jag tror jag måste hålla mig borta. De här kan jag hålla... Nej, vill ni kramas? Jag tror att pumpkin squash kan skjuta väldigt, väldigt hårt. Men jag struntar i det. Jag bara köttar. Jag köttar bara. Kom igen, pumpkin squash. Wow, jag tror jag ska ta och slänga ut en heal till mina kompisar. Jag struntar det här. Jag har ju så mycket heal. Jag får ju heal hela tiden. Det här är fantastiskt. Pumpkin squash! Du har mött din överzombie. Jag kanske inte ska stå och skjuta på pumpkin squash när det finns massa andra zombies här i närheten som vill göra mig väldigt, väldigt ont. Boink! Vem var det som sköt på mig? Wow. Han är väldigt, väldigt duktig på... Nej, men lille solros! Inte ska du väl ta och få hela, eller hela pumpkin squash. Jag kan bara stå här, det är bra. Jag slänger ut en sån där till. Kom igen nu. Du vet inte vad du gett in på, det vet i och för sig inte riktigt jag heller. Spooky squash. Så, bam, bam. Sista. Försöker du fly nu också? Aha, det fick du. Din rackars puppa. Nu är du slut på pumperiet. Nu får du ta och... Kärna, gå och lägga dig. Nej. Okej, vem... Nej, men där har vi dem! Snipers, de är som snipers de här. Står och bara håller på. Ska vi pumpa? Pumpa? Jag ska skjuta dig med mina... Med mitt... vetenskapsvapen. Jag får ta och plocka upp fjärtefakten. Fjärtefakten. Jag vet inte, fjärtefakt eller fjärt... Fjärtefakt, okej. Det var det. Jag trodde det var en ren prutt jag skulle hämta. Men det var det inte. Åh nej, det händer någonting. Åh nej. Vad är det som händer? Okej. Den åkte iväg. Vad gör vi nu då? Okej. Så jag har fortfarande inte lyckats fixa fjärtefakten. För den stack iväg. Okej, då måste vi skynda oss.
Då skyndar vi oss allihopa mot fjärtefakten. The fartefakt. Så smäck, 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 smäck. Alltså de här plantorna, alltså de vet inte riktigt vad de gett sig in på. Där har vi den. Nu ser jag den. Kom igen. Fjärtefakten, den är min. Den är min. Vad ska jag göra med den här då? Ska jag ta den eller? Ah, jag ska skydda den. Det är lugnt, det fixar jag. Det fixar jag. Ni kan inte komma hit. Så, bort med det. Bort med det. Men herregud, har du kruka på huvudet? Gå, ta er rör dig inte här inne. Då åker du på en propp. Det är en sak som är säker. Du också. Bort med det. Wow! Vad håller du på med? Vad håller du på med? Fler danspartners kommer! Ja, så kan det vara. Då låser vi upp den här. Har jag gjort det jag ska göra nu då? Snälla, är fjärtofakten min? Okej. Okay. Det kommer den. Och lukta på den. Usch, äckligt. What? Oh my god. Jättekonstigt. Paraden. Den är fixad. Och den antika fjärtefakten är också klar. Det är fantastiskt. Då har jag alltså hittat en av de där delarna. Och då ska jag hitta fler delar. Jag tror att det är den där Norm Algae. Inte en normal guy. Norm Algae. Han har säkert... Eller han... Den personen i alla fall. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Den har säkert en till grej. Och sen så har vi den här Brick. Som har någonting annat. Ja, ja. Och vem av dem som jag väljer att besöka i nästa avsnitt. Det får vi helt enkelt ta i nästa avsnitt. Men här tror jag nog att jag är säker. Tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna stor tumme upp. Skriv gärna en kommentar. Och lägg en prenumeration på kanalen med Stashtick. Om man inte redan prenumererar. Så kommer vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hello!